bläddrade fel där i handlingen. Sånt händer. Då övergår kammaren till att behandla kulturutskottets betänkande nummer 5, styrning av kulturområdets institutioner. Och först anmälde talare för anförande är Aron Emilsson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, jag vill inledningsvis yrka bifall till Sverigedemokraternas reservation i betänkandet. Att offentliga institutioner styrs ändamålsenligt är för oss en fundamental princip utifrån ett samlat konstitutionellt perspektiv och av omsorg om tilliten till våra institutioner och aktörer i demokratin och handhavandet av våra gemensamma resurser. Riksrevisionen presenterade förra året en granskning av regeringens styrning av myndigheter, statligt ägda bolag, stiftelser samt ideella och ekonomiska föreningar inom kulturområdet. Riksrevisionen konstaterar i sin rapport att regeringens styrning inte är tillräckligt anpassad till institutionernas olika verksamhetsformer. Särskilt tydligt och komplext uppenbarar sig just det här, kanske på just kulturområdet, där ett flertal organisations-, verksamhets- och finansieringsformer råder. Man konstaterar att styrningen av myndigheter generellt fungerar bra, men i övrigt är förbättringspotentialen uppenbar. Regeringen beslutar om riktlinjer eller villkor för kulturområdets bolag och stiftelser för att fullgöra vissa uppgifter. Det är en form av påverkan som riskerar att skapa oklarheter. I fallet med bolagen så måste regeringen säkerställa att innehållet i riktlinjerna överensstämmer med andra styrdokument som fastställs på bolagsstämman. Annars riskerar målkonflikter att uppstå och uppkomma mellan styrdokument som bolaget i sin sida ska följa enligt aktiebolagslagen och de villkor som regeringen har beslutat om. Riksrevisionen konstaterar, fru talman, att Kulturdepartementet styr stiftelserna på området som om de vore myndigheter i vissa avseenden. Riktlinjer och villkor som är beslutade av regeringen är vidare inte rättsligt styrande för stiftelserna. Även här finns det en risk då att det uppstår just målkonflikter och då måste styrelsen prioritera enligt stiftelsens förordnande. Regeringen riskerar därmed i båda fallet att inte få vad den förväntar sig för de statliga medel som fördelas till bolagen och stiftelserna. Så vi menar med ovanstående i beaktning att regeringen därför bör ta fram ägaranvisningar som antas på bolagsstämman för de statligt ägda bolagen inom kulturområdet. Och vidare bör regeringen i dialog med stiftelserna säkerställa att riktlinjer eller villkor för statens bidrag till stiftelserna inte strider mot stiftelsernas förordnanden i de fallen. Tydlighet och transparens är nyckelord. Vi delar utskottets mening om vikten av uppföljning baserat på just mål och resultatorientering. Och det är en diskussion som förs också i ett bredare spektrum utifrån hela den breda debatten kring att det är ofta en tillitsbaserad styrning och att inom kulturområdet råder en stor autonomi med armlängdsavstånd som princip och som också kommer utredas vad vi egentligen lägger för definition och essens i den termen med tanke på att den då debatteras så tydligt och uppenbart både förra året och i år och lär göra framöver. Men just eftersom vi delar den meningen om att man bör titta på styrningsfrågor baserat på mål- och resultatuppföljning så istället för att årligen besluta om riktlinjer och återrapporteringskrav för bidrag som lämnas till bolagen så menar vi då emellertid att ett led i den uppföljningen som man då ändå konstaterar från utskottet bör vara att anamma Riksrevisionens rekommendationer i det avseendet som beskriver i reservationen. Så därav vår reservation. Tack. Tack för det. Då går ordet för anförande härnäst till Lars Mejern Larsson, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman. Värmland är inte ett landskap. Värmland är ett sinnestillstånd. Därför befinner jag mig i Värmland vart jag än beger mig i hela världen. Det är hemligheten med Värmland. Så säger Lars Lövgren, den tidiga kulturprofilen, som är uppväxt i XR.
Därför vill jag även denna debatt ta möjligheten att berätta lite om Värmland. Landskapet som ständigt är aktuellt och har precis avslut årets svenska rally. Vi åker till Värmskog där Ingmar Gustafsson, en av våra lands mest begåvade jazzsångerskor, är uppvuxen. Med en röst så tändbar att hon tycks kunna ta sig an nästan vilken låt som helst. Det var någon som sa att om hon var friidrotter så skulle hon vara en som satsar på höjdhopp, där Anne satsar på längd. Eller någon annan som kräver sitt på ett mer horisontellt plan. Jag berättade i förra debatten att jag kommer från Exer och hot med att ta mig med på en dialektal res. Ni kan vara lugn. Jag ska ta er med till Remmen i Värmland, där Ninni Schulman, en av Sveriges främst kriminalförfattare och samhällsskildrare, är född. Hon skriver nämligen om min hembygd Exer i sist boka. När alla klockor stannat. Vill ni ha spänning så läs den. Även förra årets stor journalistprisvinnare i årets röst, Hanna Hellqvist, kommer från Karlstad, Värmland. Med sin underbar humor och smärta så lever hon, gör hon det mänskliga och blir en stark röst för lyssnare, läsare och tittare. Och det såg vi inte minst när hon besökte Skavlan. Augustprisvinnaren i skönlitteratur, Marit Kaplan, som senast förra veckan besökt riksdagen och förtroll många av mina kollegor och tjänstemän, kommer från samma dik som mig. Även kallat Klarälvdalen, men en liten bit högre upp, Osebord. Slutligen så måste jag erkänna att jag var stolt värmlänning under måndagskväll när Kulturexpressens galan pris Mia Skäringer, som kommer från Lusasken, Värmland, med Ankan. Det är alltså inte bara Solsidan som är alls säkert och skrattar Mia. Hon har även publikrekordet på Globen, sålt ut Skandinavium 6 gånger med sin föreställning Avi Maria och No More Facts to Give. Men hon är en värdig vinner. Den här handfull han är kvinnor, kulturbärare och ambassadörer för Värmland representerar olika institutioner på sin karriärs resa som musikskola, radio, tv och dagstidningar. Så som ni förstår så är det enormt givande att som ledamot av kulturutskottet få följa och fatta beslut om all den verksamhet som ryms inom vårt utgiftsområde. Här finns allt ifrån litteratur, idrott, kulturarv till friluftsliv och spelmarknad och mycket mer. Fru talman, det vi nu ska debattera är styrningen av kulturområdets institutioner. Och detta är en av de frågan som kulturutskottets uppföljning och utvärderingsgrupp fått utförst mer i detalj. Gruppen, som bestod av representanter från samtliga riksdagspartier, studerar underlag från utskottsavdelningens forskning- och utvärderingssekretariat och utbytt tankar och frågeställningar. När vi startar arbetet så kommer vi ganska snabbt fram till att och intressera oss för målen, hur de är formulerade och hur de mäts. Även om det finns olika uppfattningar om vilka målen ska vara, så var gruppen överens om att de mål som riksdagen beslutar om ska vara möjliga att följa upp. Därför går det inte att prata om mål utan att komma in på hur de ska mätas, det vill säga vilka bedömningsgrunder som ska användas. I rapporten så landade vi bland annat i att fler bedömningsgrunder skulle ge en bättre måluppföljning och att regeringen ska motivera sin bedömningsgrunder. Gruppen såg också en fortsatt förbättringspotential i hur regeringen redovisar resultat till riksdagen. Och det framhöll gruppen verksamhetslogik som en metod för att utveckla resultatredovisningen. En tillämpning av logiken kan tydliggöras, var glappen finns i redovisningen och hur det kan överbryggas. Metoden kan bidra till att få ihop helheten, där det resultat som uppnås med hjälp av olika insatser ställs i fokus.
På så sätt så kan vi komma ett steg närmare och beskriva effekterna av den genomförda politiken. För vi konstaterar också att det är inte lätt att beskriva effekterna av genomförd politik, men det går att göra. Och fru talman, när det gäller betänkandet så ser vi även att regeringen instämmer delvis i att regeringens styrning inte är tillräckligt anpassad till institutioners olika verksamhetsformer. Regeringen gör dock bedömningen att det är låg risk att utfallet inte blir som förväntat. Utskottet välkomnar särskilt Riksrevisionens granskning i ljuset av den förvaltningspolitiska utvecklingen, där bland annat tillitsbaserad styrning och princip om armlängds avstånd är begrepp som utreds. Utskottet delar regeringens bedömning att styrning inom kulturområdet är komplex utifrån dess bredd i verksamhet och finansieringsformer. Utskottet noterar att ingen målkonflikt har uppstått under den aktuella granskningsperioden och att dokumentation av de årliga dialogerna enligt Riksrevisionen är en värdefull kunskapsresurs i regeringens styrning. Utskottet delar därmed regeringens bedömning att styrning är tillräckligt anpassad till institutioners olika verksamhetsformer. Vi ser nu att regeringen går vidare och utvecklar styrningen genom bland annat MYKA, Myndigheten för kulturanalys, som har i sitt regleringsbrev för 2020 fått i uppdrag att se över de 30 gemensamma bedömningsgrunder för kulturområdet i regeringens resultatredovisning till riksdagen och föreslå förändringar. Förslaget bör avgränsas till verksamheter med statlig finansiering och fokusera på väsentliga resultat och effekter. Och uppdraget ska redovisas senast 20 januari 2021. Så, fru talman, jag yrkar bifall till utskottets förslag och avslår motionen. Tack. Tack för det. Och då går ordet härnäst för anförande till Annika Engblom, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, mina utskottskollegor Aron Emilsson och Lars Meijer Larsson har på lite olika sätt, men utmärkt i båda fallen, beskrivit betänkandet vi har framför oss att debattera. Nämligen kulturutskottets betänkande 5, styrning på, av kulturområdets institutioner. Som så sagt baseras på den granskning som Riksrevisionen gjort av regeringens styrning av olika institutioner i kulturområdet mellan åren 2010 och 2018. Granskningen i sig är ju ganska teknisk till sin natur. Och den är väldigt men intressant i principiell i sin karaktär. Och det är en väldigt bra och en väldigt bra läsning skulle jag säga för någon som vill sätta sig in i olika ägarformer, statliga, icke-statliga och förhållandena dem emellan. Särskilt just det som också har påpekats tidigare inom kulturområdets institutioner som består av så många olika ägarformer, både statliga och statliga bolag eller statliga myndigheter, förlåt, statliga bolag, ekonomiska föreningar, ideella föreningar. Ja, det är en flora av olika ägarformer. Samtidigt så präglas ju, fru talman, kulturområdet eller kulturpolitiken, och där råder det en stark överensstämmelse mellan partier om just denna vi kallar autonomin eller det här armlängdsavståndsprincipen för att ge kulturen det fria utrymme för konstnärligt skapande som ju är själva själen av den kulturella verksamheten. Det här är ett förhållandesätt som ju måste innehålla ett stort mått av tillit. Precis den tillitsstyrna styrningen som ju Lars Meijer Larsson tog upp här innan också. Så därför vill jag, fru talman, istället egentligen för att gå in just från början, börja med en liten annan vinkel. Inte en sådan vacker odyssé över det värmländska
landskapet som Lars Mejern Larsson bjöd på här innan, vilket fick en nästan att vilja sätta sig på tåget direkt och fara dit. Men att hänga, med att stanna en liten stund just kring det här med tillit. Jag vill, för talman, ta med de närvarande kammarna och de som lyssnar på en i tanken till gårdagskvällens upplevelse. Några av oss var där, men jag ska försöka beskriva den känslan och det fantastiska stämningen som rådde i går kväll på Stockholms stadshus. Där då Postkodlotteriet tog emot sina förmånstagare och fördelade den över 1 miljard kronor som utdelades av Postkodlotteriet till alla de förmånstagare. Många av dem är inom kulturområdet, vår kulturområdespolitik. Både idrott och andra. Att befinna sig i en sådan här stämning och bland människor av fullt av patos, av drivkrafter till att på olika sätt och med olika medel och inriktningar förbättra vår värld på olika sätt är och var en ynnest. Ett engagemang som ofta går utöver det vanliga. Också något vi ser inom alla möjliga kulturella verksamheter. Det var underbart att få se de här företrädarna för många av de här olika organisationerna när de fick ta emot miljontals kronor för sina verksamheter. Och det som är lite utmärkande till skillnad då kanske ifrån det fyrkantiga som blir när man har en styrning ifrån staten vad det gäller olika kulturområdesinstitutionerna, att de här är inte villkorade. Det är en stor tillit mellan givare och mottagare i det här fallet av att på bästa sätt efter eget skön använda de här medlen till gagn för dem de arbetar med och arbetar för. Och det för mig tillbaka, fru talman, till Riksrevisionens rekommendationer. Regeringens svar och utskottets slutsats. Självklart är det en stor skillnad emellan hur man hanterar statliga medel. Skattepengarnas hårt förvärvade pengar. Vi har ett ansvar självklart som fördelar dem. Att det ska hanteras på rätt sätt och att man också får en redovisning för hur de hanteras. Så det är en skillnad också inom kulturområdet. Självklart via det som är myndigheter. Men också för de som erhåller statliga medel, som ju är den här floran av alla möjliga andra ägarformer. Att just tillitsbaserad styrning ska vara grundläggande. Om detta har vi debatterat och kommer också debattera framöver. Därför att det är en definitionsfråga, det är en förhållandefråga och också en delikat fråga skulle jag vilja säga inom vårt område. Så vi vill ju ha så fri kultur som möjligt. Fri kultur som möjligt. Riksrevisionen, fru talman, lyfter fram i sin granskning två olika rekommendationer framför allt. Och det är då relaterat till statliga bolag och det som beslutas på bolagsstämman och också i förhållande till stiftelser. Och Moderaterna har inte funnit någon anledning att landa i någon annan slutsats än den som den majoriteten i utskottet har landat i också. Det vill säga att man påpekar och lyfter fram de rekommendationerna och också att regeringen tar detta i beaktande. Och det är faktiskt väldigt, väldigt viktigt därför att även om inga konkreta exempel på konflikter till föreligger idag enligt de påpekanden som Riksrevisionen gjort så kan de ju faktiskt uppkomma i framtiden. Ponera till exempel att för talman Nordiska museet som är en stiftelse skulle vilja av olika orsaker behöva avyttra verksamheter. Säg ja, Julitagård exempelvis. Vad är det då som gäller? Är det stiftelsens förordnanden och stadgar eller är det regeringens riktlinjer i detta om det här avyttrandet skulle stå i strid med regeringens riktlinjer eftersom man erhåller statliga medel? Fru talman, jag rekommenderar starkt till läsning
om man är intresserad av faktiskt en väldigt principiellt viktig fråga av den granskning och den grundliga granskningen som Riksrevisionen har gjort. Vi delar som sagt slutsatsen som majoriteten i utskottet har gjort. Jag kommer att följa den här frågan ur många olika aspekter väldigt noga framöver. Tack. Tack för det. Då går ordet för anförande härnäst till Anna Sibinska, Miljöpartiet. Varsågod. Fru talman, kulturområdet skiljer sig från andra politikområden på flera sätt. Genom att det består av många små institutioner organiserade på en rad olika sätt. Som myndigheter, föreningar, stiftelser och statligt ägda bolag. Förklaringen till det ligger delvis i områdets långa tillkomsthistoria. Vissa av våra kulturinstitutioner har mycket gamla anor. Riksarkivet, Riksantikvarieämbetet och Kungliga biblioteket bildades alla under första halvan av 1600-talet. Dessa gör dem till några av världens äldsta fortfarande existerande förvaltningsorgan. Det här är helt unikt. Operan och Dramaten bildades av Gustav III i slutet av 1700-talet och både Naturhistoriska riksmuseet och Nationalmuseum tillkom under början av 1800-talet. Det andra som utmärker kulturområdet är en ovanligt stark autonominorm, det som vi brukar kalla principen om armlängds avstånd. Armlängdsprincipen innebär att kulturpolitiken, som bekant, ska skapa goda förutsättningar för konstnärligt skapande, men låta professionen ta ansvar för innehåll och kvalitet. Riksrevisionen har granskat om regeringens styrning inom kulturområdet lever upp till de kriterier som riksdagen har ställt upp för styrning av statliga verksamheter. Och granskningens slutsats är att regeringens styrning har blivit tydligare och mer resultatinriktad. Styrningen har ett långsiktigt perspektiv och är dokumenterat på ett bra sätt. Det underlättar förstås riksdagens möjlighet till kontroll och insyn. Principen om armlängds avstånd är väl känd av såväl Kulturdepartementet och kulturinstitutionernas företrädare. Däremot anser Riksrevisionen att styrningen inte är tillräckligt anpassad till de olika förutsättningar som gäller för bolag och stiftelser jämfört med myndigheter. Regeringen instämmer i stort i Riksrevisionens bedömningar och instämmer delvis i att regeringens styrning är tillräckligt anpassad till institutionernas olika verksamhetsformer. Fru talman, utskottet delar regeringens bedömning att styrningen inom kulturområdet är komplex med tanke på områdets bredd, både i verksamhets- och finansieringsformer. Vi ser också att inga målkonflikter har uppstått under den aktuella granskningsperioden. De årliga dialogerna mellan Kulturdepartementet och verksamheterna är väl dokumenterade och en värdefull resurs i regeringens styrning. Vi välkomnar också granskningen av hur principen om armlängds avstånd fungerar i praktiken på såväl nationell som regional och kommunal nivå som Myndigheten för kulturanalys fått i uppdrag att genomföra under det här året. Det kommer att ytterligare utveckla regeringens styrning av kulturområdet. Jag yrkar bifall till kulturutskottets betänkande. Tack för det. Och då finns det inte fler talare anmälda, så jag frågar kammaren om debatten med anledning av kulturutskottets betänkande nummer 5, styrning av kulturområdesinstitutioner, därmed är avslutad. Svaret är ja. Kammaren